Hallå, hallå allihop! Nu ska vi göra en till challenge. Och det vi ska göra den här gången är What's in my mouth challenge. Och för er som inte vet vad det är så ska vi helt enkelt ha ögonbinden på den ena. Och sen så ska den andra föra in diverse föremål i den personens mun. Och så ska den gissa vad det är helt enkelt. Och vi har bestämt oss att vi ska ha 5 föremål. Och det kan vara allt ifrån ätbara saker till ja, vad som helst. Skor till exempel. Kanske. Exempelvis. Mm. Så det blir spännande att se. Ja. Vem som vinner. Nu har jag varit och hämtat mina ingredienser som jag ska göra in i Annas mun. Lite diverse ingredienser. Och här på bordet ser ni att de är, eller vad man nu ska säga. Så vi börjar med den första ingrediensen. Det är en icke ätbar ingrediens. Säg till om du vill att jag ska ta ut den. Alltså, vad i helvete? Det känns ju typ som en hårborste. Ja, är det Sirius hårborste? Bling! Yeah! Jag bara, vi har ju inga borstar med skaft. Okej. Okay. Ja. Nu kommer en ätbar ingrediens. Okej. Okay. Nej, bara lite något äckligt. Det kommer säkert vara den här jävla makrillen. Bara lite då. Gapa! Nu får, så nu är det i munnen, du får välja hur mycket du vill. Det är din smoothie. Nej, det är inte. Okej, förlåt, jag måste bara. Jag gråter. Vad fan var det där? Vill du ha mer eller? Nej, det var äckligt. Jaha, okej, så du passar på den alltså. Du vet om att det kan gå dåligt för dig i tävlingen om du gör det. Okej, lite. Skapa. Som mat ett spädbarn. Är det lingonsylt? Bling! Fan, jag äter ju inte lingonsylt, jag vet typ inte hur det smakar. Och nu kommer en icke ätbar ingrediens. Jag vill lingon... Vad ska jag lägga det här då? Men... jag dammsuger upp det sen. Så! Vad är helvete? Vad är det för välkomt? Jag har inte gärna aning. Du vill att jag ska ta ut det? Ja. Passar du? Ja, jag vet inte vad det är. Rätt svar är ett värmeljus. Var det det jag slickar på? Okej. Okay. Nu kommer en ätbar ingrediens. Ta bara tungan lite grann. Okej, okay, lite till får du ta. Senap. Ja. Rätt. Och nu sista, som är en icke ätbar ingrediens. Vad fan. Nu gapar jag. Åh, en sminkborste! Japp! Är det foundationborsten? Ja, precis. Ja. Anna hade alltså 4 av 5 rätt. Det känns som att jag har smink överallt nu bara för att jag tog livet. Då var Emmas tur att bli plågad. Nej, jag skojar. Så fallet är inte. Då börjar vi med... Va? Det hoppas jag. Ja. Börjar vi med sak nummer 1, som inte är ätbart. Oj, nej, jag känner inte ändå. Nej, det är bra. Strumpa. Ja. Eller, det är så här strumpbollen. De var använda. Nej, jag skojar. Okej, nu kommer en ätbar sak. Om det är smör så dödar jag dig. Nej. Åh, oh, det är mjukost, vad heter det? Ja, oh, det är sån här, är det gräslök eller chili? La mer. Ja, oh, men det är den osten med. Ja, det är chili. Plingalingaling! Rätt! Okej, okay, jag plingade inte på strumporna, men det var ju också rätt. Okej, okay, då kommer tredje saken. Ingen ätbar sak. En klock. Räcker inte det svaret, eller? Räcker inte det svaret?
svaret, eller var det något helt annat? Mm. Ja, men stoppa in den igen då. Svälla lite bara. Jaha. Nu blir hon för det sen. Ja. Det är ingen klocka så. Alltså. Inte överhuvudtaget. Det ska inte sitta på någonting liksom. Eller? Jo. Fan, du får ju inte fråga. Nej, men vad fan. Det här var ju något helt... Vi får ett nja på den. För det är en kork. Jag tycker inte riktigt det är samma sak som lock. Kork till vad? Aha. En vodkaflaska. Ja, men det blir ett halvt poäng på den. Ja, ett halvt poäng. Då kom fjärde saken. Icke ätbar. Ska jag släppa? Ja, jag kan. Det är luffrare. Eller? Är inte det? Billyckel. Eller? Ja. Vilken utav dem? Din. Ja. Rätt. Och då kommer den sista saken som är ätbar. Eller ska man kalla den för ätbar? Jag är rädd. Du behöver inte vara rädd. Eller hjuligt kanske. Okej. Då häller jag lite på din tunga. Känner du något? Vad fick du jättemycket? Var det inte det? Nej. Får du fler gissningar än alltså? Ja, det får man. Okay. Du fick det. Jaha. Hur kan det inte vara chili-nötskött? Är det oxfond? Nej. Men vad fan, jag vill inte ha mer av det här i min mun. Men det smakar ju starkt alltså. Vad fan? Du kommer inte kunna det. Inte... Kommer jag inte kunna det? Nej. Vänta här nu. Jo, vänta här nu. Rödvinsvinäger. Nej. Vitvinsvinäger. Nej, du får fan inga fler gissningar alltså. Men jo! Vad fan, det är någon... Säg inte att det är soja. Nej. Hur fan? Det är inte sweet tea, det var det där frågan. Nej. Men vad i helvete? Okej, det känns som att vi har gått igenom det mesta som vi borde kunna ha nu. Ofta det inte var rödvinsvinäger eller vad fan det heter. Ja, så är det. Fan vad irriterande. Det var ju svårare än dina mat det som du fick. Ja, jag var ju tvungen att ta något så att du förlorar. Droppa på pytte lite mer på mig. Okej, nu är det lite ost på sidan. Alltså fy hela helvete vad äckligt det är. Oj, jag kommer spya nu. Nej, nu har det tagit för lång tid Emma. Det är Worcestershire sås. Jag visste inte ens att vi hade det. Vi hade det nu lagat tajmat för typ 100 år. Det där var inte schysst faktiskt. Jo. Jag vann. Ja, får ta av det. Egentligen så tycker jag att det blir lika, för den där var ju alldeles för svår alltså. Och jag ser svinget nu. Nej, jag vet. Ja, vad ser vi om det här då? Var det svårt? Mm. Lite. Jag måste gå och spotta ur följa munnen faktiskt. Hoppas att ni tyckte det var lite roligt, för att ja, vi tyckte nog det var ganska kul i alla fall. Mm. Inte Emma, hon är lite bitter av som förlorade. Men ni får gärna önska videos och gilla klippet om ni tycker det är kul eller så. Kommentera vad ni vill se helt enkelt. Det kan vara allt från häst till ja, såna här saker. Tycker vi bara är roligt. Hejdå!